Varmt välkomna tillbaka. Då är vi klara för nästa programpunkt. Och nästa program handlar om hur vi kan skydda demokratin mot populism. Och jag lämnar över ordet till moderatorn Stellan. Tackar. Hjärtligt välkomna som sagt var. Och vi ska idag försöka penetrera frågeställningarna runt omkring hur det ser ut i Sverige. Om vi kan skydda demokratin mot populism och om vi har ett skydd mot populismen. Till exempel om vi skulle få en populistisk parti som får över 51% i riksdagen. Vad händer då? Men vi ska först Anders Pettersson som är direktör för Civil Rights Defender och varit generalsekreterare för ECPAT. Och en fantastisk erfarenhet både från FN och olika uppdrag i andra länder. Så jag ser att det är fantastiskt att du kan med din utblick göra en bedömning av var står vi i Sverige. Sen efter det så ska jag tillsammans med Joakim gå igenom några frågeställningar som är hemskt lite juridiska och om reglerna och faran för ett stort släpp i våra regler som skulle kunna tillåta i princip vad som helst. Men jag ska lämna över ordet direkt till Anders. Tack! Kul att se att det är så många här. Det finns lite utrymme om ni behöver bre ut det. Det finns några platser över. Jättekul att ni är här. Jag tänker börja lite grann med ett fågelperspektiv och sen någonstans komma in på det här ämnet med populism och demokrati. Jag jobbar som Stellan säger för Civil Rights Defenders. Har förmånen att leda ungefär 100 personer som jobbar på 5 kontinenter runt om i världen. Vi jobbar med människorättsförsvarare, ungefär drygt 250 stycken, som i sina respektive länder står upp för mänskliga rättigheter och demokrati. Och det är idag ett väldigt utsatt uppdrag och väldigt farligt uppdrag också. Det vi hjälper dem med och jobbar tillsammans med, det är skydd och säkerhet. Det vill säga, hur kan de skydda sig fysiskt och hur kan de skydda sig digitalt? Vi jobbar med kapacitetsutveckling när regimer skapar lagar som förtrycker civilsamhällets förmåga att verka. Och ni har säkert varit på flera seminarier här på MR-dagarna som handlar just om demokratins tillbakagång. Och då är det just civilsamhället som ska vara den här motståndskraften. För utan de här människorättsförsvararna, då kommer till slut civilsamhället att upphöra att existera. Och har vi inga civilsamhällen, vilket vi också kommer att prata om lite senare, har vi inga civilsamhällen, ja då har vi ingen demokrati heller. Civilsamhället är en integrerad del av en modern och liberal demokrati. Och det de här människorättsförsvararna får utstå, det är när de till exempel skapar verksamhet kring nationella val, att de förtrycks, de hotas och ibland tvingas de också fly. Och då är vi med och också hjälper till. Vi har en emergency fund som kan evakuera personer inom ett land eller till och med ta personer ut ur ett land för att rädda deras liv. Vi har en larmverksamhet som pågår dygnet runt året om där människorättsförsvarare kan, när de upplever att det finns en risk, att de kan trycka på det här larmet och då aktiveras lokala aktörer, vi kallar dem sköldar, som hjälper till och sätta de här personerna i säkerhet. Och det syftar till att de här personerna inte ska försvinna. Det heter Natalia-larmet och det är döpt efter en rysk journalist som heter Natalia Estemirova som greps, fördes bort, torterades och mördades. Hon hittades i ett dike. Och det faktum att vi försöker säkerställa att de här människorna inte bara försvinner från jordens yta, det är ett sätt att se till att enskilda individer kan fortsätta att verka för demokrati och för mänskliga rättigheter. Som ni kanske har hört på andra seminarier så har ju under flera decennier nu demokratin varit på reträtt, så att säga. När ett stort land som Indien blir en teknisk demokrati istället för en liberal demokrati, att de genomför val men de har inte alla de fri- och rättigheter som finns, och då är det helt plötsligt 1 miljard människor som inte lever under de fri- och rättigheter som vi tar för givet. Det finns många andra exempel runt om i världen. Vi alla har sett vad USA har gått igenom. Vi vet vad som händer i Brasilien under Bolsonaro.
Ni har också sett vad som händer inom EU. Vi har två länder, Polen och Ungern, som kanske är sämst i klassen när det gäller att stå upp för demokrati och mänskliga rättigheter. Viktor Orbán till och med myntat uttrycket illiberal demokrati, vad det nu är. Men det innebär till exempel att man pensionerar, som i Polen, att man pensionerar domare, förtidspensionerade domare och tillsätter domare politiskt. Eller som Viktor Orbán gjorde under pandemin, det vill säga att han styr med dekret. Man rundar alltså parlamentet, och ett parlament är ju då helt centralt i en demokrati. Och det är också så en demokrati dör. Det är så en demokrati avskaffas. Det sker väldigt sällan över en natt med en statskupp. Det sker också. Men om vi tror att det skulle ske i Sverige, då är vi fel ute. För det är inte så det kommer att ske. Det kommer att ske med en lång rad beslut. Det kommer att ske över tid, och vi kommer att förlora en rättighet i taget. Det är viktigt att komma ihåg det. Och det kommer att ske med demokratin som redskap. Det kommer att ske inifrån. Och därför är det så viktigt att vi är på vår vakt. Det svenska civilsamhället och de aktörer. Det är viktigt att stå upp för fria och oberoende medier. Och även fristående opinionsbildare som idag upplever allt högre utsträckning hot och hat som individer. Och vi försöker som en svensk watchdog vara med och stötta även oberoende aktörer i de här frågorna. Pandemin har lite grann gett en försmak på hur det är att få fri- och rättigheter inskränkta. Det finns alltså i de internationella konventionerna, så finns det utrymme att inskränka fri- och rättigheter under vissa förhållanden för att ett stat ska kunna skydda sin befolkning. Men det ska ske väldigt varsamt. Det ska vara tidsbegränsat, det ska vara proportionerligt och så vidare. Så det finns vissa regler. Under pandemin så har vi sett länder i Europa som till exempel Albanien, som hade som förslag att ge människor 15 års fängelse om de bröt mot ett utegångsförbud. Och det står naturligtvis inte i proportion till vad den överträdelse som en person skulle göra. Det ska även vara icke-diskriminerande. Och där har vi sett återigen i Ungern hur man infört regler under pandemin som direkt har riktat sig mot HBTQI-plus-aktörerna och hela det communityt. Under förespegling att det här skulle vara till för att då skydda den ungerska befolkningen. Så därför är det viktigt att även nu det som har skett under pandemin rullas tillbaka. Och vi hoppas ju verkligen att det finns ett slut i sikte när det gäller pandemin även här i Sverige. Så det är egentligen min poäng, Stellan, att det som sker i världen och allt det vi ser och upplever genom olika medier, att demokratier avskaffas, att människorättskränkningar sker, det är liksom ingenting som vi är helt immuna mot i Sverige. Vi har idag ett ganska svagt grundlagsskydd, och det är någonting som vi behöver göra åt. I synnerhet nu när vi har ett val om 10 månader. Ja. Hur från din erfarenhet, när man ser på de svenska partierna, så har man ju konstaterat att medlemstalet, om man går fram och jämför med 30-40 år tillbaka, så är medlemsantalet i de politiska partierna är mycket, mycket lägre. Och aktiviteterna från väljarkåren är också ganska låg i relation till aktivitet att vara med i politiska partier. Mm. Vilket innebär då naturligtvis att det blir någon form av valkampanj bland eliten, och folk är inte engagerade. Vad ser du för faror i detta? Det är en bra beskrivning, för det är också exempel som man har sett internationellt. När det blir en passiv stor allmänhet, då är det ofta så att makthavare eller den här populismen beskriver problem på ett sätt. Ofta är det så också att man hittar de absolut enklaste lösningarna på de absolut mest komplexa problemen. Och det är sällan en bra kombination. Ju mer komplexa problemen är, ju mer komplexa blir ju helt analogt också lösningarna. Men det demagoger och populistiska ledare gör, det är ofta att dra ett lika med ett tecken med det. Här är problemet, här är lösningen, så här ska vi göra. Och så gör man det snabbt. Utan speciellt mycket kontroll eller insyn i den beslutsgången. Och det är ju också faran med populismen, som vi ganska enkelt kan importera. Och vi har ju sett exempel, framförallt i sociala medier, på utmaningar som vi har importerat rakt av ifrån från utlandet. Precis. Jag tänkte jag skulle bara backa till den här
Vi är här idag, Joakim och jag är jurist och Anders du också jobbar i en organisation med Civil Rights Defenders. Men den stora rätt, om man ska behålla en demokrati här i landet, så är det ju främst genom att man vinner demokratin och den liberala demokratin vinner valen. Jag menar att om vi får idag 51% i en populistisk regering, då är det för sent. För att en populistisk regering kan ganska snabbt vända på de flesta stenarna och skapa förutsättningar för sitt eget populistiska styre. Det är öppet idag för sådana förändringar ganska snabba i det system vi har. Så jag tycker att det finns anledning att betona för alla som tänker i termer av hur vi ska stoppa populismen, så är det ju främst i allmänna val att man ska försöka engagera sig och göra allt för att människor ska rösta på, icke på auktoritära, reaktionära partier. Just det. Jag kan bara tillägga där, eftersom vi är en svensk watchdog, ett av de saker vi kommer göra här, vi har redan börjat, det är att föra samtal med alla de svenska politiska partierna. Eftersom vi själva då är partipolitiskt obundna. Men att föra samtal med representanter för partierna och förklara dels hur vi ser på det svenska demokratibeståndet och hur viktigt det är. För att det är också en fråga som angår oss som land. Den andra är att vi informerar om att vi kommer att granska alla partierna utifrån mänskliga rättigheter och demokrati. Det partiprogram de lägger och de utspel de gör i den här valkampanjen som lite grann har börjat, tycker jag. Om vi var här för en timme sedan och lyssnade på två representanter för två partier, så tycker jag det är ganska tydligt att det har redan kört igång. Och den granskningen är oerhört viktig, för det är som du säger, Stellan, att föra fram en neutral och kritisk granskning av var partierna står i de här frågorna kommer att vara helt avgörande för att människor ska kunna göra informerade val. Ja, utmärkt. Faktiskt, mycket bra grej. Men och sen då vill jag bara lägga till att när vi pratar om juridiken och de spärrar juridiken kan skapa för att till skydd för demokratin kan bara vara fördröjningar. Man kan skapa fördröjningar av hur en populistisk regering kan verka och förstöra och föra färden ur demokratin. Och jag tror att det är viktigt att veta att vilka regler vi än har. I Ungern till exempel så fick ju Orbán heter han väl, en kvalificerad majoritet. Och då kunde han ju med den ändra grundlagen helt i enlighet med sina egna syften. Och skulle vi få, idag så räcker det med, i Sverige räcker det med 51% för att i princip införa hemskt mycket icke-demokratiska regler och ta oss ur demokratin. Men även om vi skulle få juridiska regler om 2/3 i riksdagen som skulle vara nödvändiga för att ändra grundlag och ändra reglerna om demokratin, så är det ju ändå så att det kan hända att det är på väg ur demokratin. Så det är kombinationen av juridiska regler och en medveten allmänhet och en väljarkår som är måna om att vi ska bevara demokratin i hemskt viktigt, tror jag. Ja, hade du någonting mer? Nej, jag tycker det är en bra nästa fråga. Ja. Vi tänkte att vi skulle... Den har du berört det här lite grann, va? Vill du kommentera den? Nej, jag tror jag täckte det. Okej. Det går. Om man får en regering med 51% som då lägger ett förslag till begränsning av demokratin, till exempel att demokratin och medborgarnas skydd gäller bara för svenskarna i Sverige. Man definierar bort i det sammanhanget då alla andra som har en utländsk börd eller bakgrund. Detta förslag skulle kunna läggas av en regering på 51%. Om man har 51% i riksdagen så kan man få ett beslut om att ändra grundlagen på det sättet. Det är det första beslutet. Sen kan man
påkalla ett extra val som ska då hållas, kan hållas efter 9 månaders diskussion. Och får man då återigen 51% i riksdagen från det här populistiska partiet, så kan man ta ett andra beslut om att ändra på grundlagen. Detta tar ungefär 14 månader. Och i princip så kan man ge, det troliga är väl att det här kommer att gå stegvis som Anders säger, men att det går att ändra så snabbt är väl ett faktum, Joakim? Ja, och det är ett problem. Det här är värt att uppmärksamma, därför jag tror inte att det här egentligen är så känt. Jag har en känsla av att i skolorna så lär man sig inte så mycket om juridik. Men en av de få saker som jag tror fortfarande lärs ut, det är att grundlagarna är lite finare än vanliga lagar och att de är lite svårare att ändra. Och det är i och för sig sant, därför att grundlag ändras ju med 2 beslut, likalydande beslut, med val emellan. Och det är, så är det ju inte med vanliga lagar, de antas ju med 1 beslut med enkel majoritet. Men om man jämför med de flesta andra länder i västvärlden så är det mycket enklare att ändra de svenska grundlagarna än vad det är på flertalet andra håll. Det krävs förlåt, kylan här ute tror jag, för jag blev lite förkyld när jag kände mig lite sval när jag gick hit, så jag tror inte det är någonting annat. Men vad heter det? De flesta andra länder har krav på sånt som Stellan nämnde, 2/3 majoritet. Och man kan också tänka sig att grundlagen ska ändras genom en folkomröstning. Om vi ska ta ett extremt exempel på att det kan vara svårt att ändra grundlagen, så har vi Danmark. Där krävs det 5/6 majoritet i Folketinget samt en folkomröstning för att ändra grundlagen. Och i folkomröstningen så måste då hälften rösta för den här grundlagsändringen, men de som röstar för måste också vara fler än hälften av de som är röstberättigade. Så då har man ju väldigt höga krav för att kunna ändra grundlagen. Det kanske är lite för mycket. Men vid en jämförelse då så är nog Sveriges grundlag en av de som är lättast att ändra i hela västvärlden faktiskt. Och det kan vara ett problem, därför att i och för sig, om det kommer väldigt dramatiska förslag om grundlagsändringar, då kan vi väl anta att det blir politisk debatt om dem och det kommer inte vara helt lätt att få det igenom riksdagen. Men möjligheten finns, icke desto mindre. Så finns det den här regeln om att det ska gå 9 månader mellan att förslaget läggs första gången och valet. Och det gör ju att det blir lite svårare än kanske än vad du sa här, att göra det vid ett extra val. Därför att ett extra val typiskt sett utlyses med kort varsel och då har man inte 9 månader på sig. Men rent formellt kan man ju ändå tänka sig att det utlyses ett extra val om 9 månader. Och inte nu kanske, men i början av mandatperioden. Och då skulle den här möjligheten finnas. Så det är ett problem alltså. Så att vi har... min uppfattning, jag är ordförande, jag glömde tala om det, jag är själv ordförande i Svenska avdelningen internationella juristkommissionen, och vi har gett ut ett program för rättsstaten Sverige, och vi anser att det här är en av de farligaste regler vi har. Om vi skulle få en tillfällig populistisk majoritet så är vägen öppen för förändringar mycket snabba. Men det intressanta är då att vad en del länder, Norge och Tyskland, har, det är i princip att deras statsbildningar bygger på att statsbildningen är demokratisk. I Sverige så har vi ingen regel som säger att vår statsbildning inte går att ändra så att det blir icke-demokratiskt, utan vi utgår ifrån att det är demokratiskt, men den regeln går att ta bort. Men i Tyskland och Norge så finns det regler som säger det att det går inte att ta bort de demokratiska grundläggande värderingarna. Och det är Danmark, Norge prövar olika beslut som i samband med till exempel samarbetet med EU om det står i överensstämmelse med denna regel i sin grundlag. Och tyskarna är helt förbjudet att ändra de grundläggande värderingarna. Vi i Sverige har inte en sån, och jag tycker att vi ska ställa det krav att de demokratiska principer för vårt statsskick ska inte kunna förändras eller frångås. Och det, på något sätt så känns det, alltså om man nu har en
riksdag och hela bygger upp det med en valmanskår och vi utgår från att detta är självklart, så borde den här regeln vara självklar också. Men säger du, Johan? Jo, alltså innebörden eller effekten, konsekvensen blir ju att då kan man bara ändra statsskicket genom en revolution. Inom ramen för den befintliga grundlagen kan man inte ändra själva grunden för statsskicket. Och det kan ligga en hel del i det. Det är ju rätt intressant att just du nämner just Tyskland och Norge som ju har erfarenheter av diktatur och ockupation och så i modern tid. Och att man just där har skrivit in, i Tyskland kallas det för evighetsgarantin. Det handlar om det okränkbara människovärdet och annat centralt. Inom parentes, lite mer kuriöst, finns det en liknande regel i den franska grundlagen, men det handlar om monarkin. Den får aldrig återinföras, inte ens, inte ens efter en revolution. Men det har ju en poäng. För att inom det som ändå är den befintliga rättsordningen och statsskicket kan man då inte avskaffa demokratin, och det kan faktiskt finnas en poäng i att slå fast det. Anders, vad säger du? Jag stod och funderade på om ni som sitter här inne, jag tror att de flesta av er är säkert med i en förening. En klubb, en förening som ni kanske betalar medlemsavgift till. Och skulle ni ta fram eller gå in och kolla på stadgarna för den föreningen? Jag tänker på det här med olika nivåer av skydd. Det finns ju olika grader även här. Det finns stadgar, och att förändra de stadgarna så krävs det säkert två beslut. Det är ganska, jag ska säga att det är praxis när det gäller stadgar för föreningar i Sverige. Men om ni tittar på hur mycket röster som krävs för att förändra stadgarna, då tror jag att ganska många kommer hitta att det krävs mer än hälften, alltså en kvalificerad majoritet. Två tredjedelar motsvarande. Så det är inte bara en absolut majoritet på 51%. Så att det räcker med en mer än hälften. Och det är en ganska stor skillnad. Och det tycker jag, vi har inte ens det grundläggande skyddet. Liksom. Nej. Så att det finns olika nivåer här som är ganska viktiga. Ja. Vi föreningarna har lärt sig om det här med demokrati, men det politiska systemet har inte riktigt lärt sig det än. Nej, inte riktigt. Det finns vissa historiska skäl bakom det, men det tänker jag inte ta upp nu just nu idag. Men kraven blir då att man ska ha kvalificerad majoritet, minst två tredjedelar för ändra grundlagen. Man ska ha en kvorumregel som säger att 80% av riksdagsledamöterna måste vara närvarande när man tar de här besluten. Det innebär naturligtvis att då kan inte 10%, om det är covid och annat och det bara dyker upp 20 riksdagsledamöter, så kan de inte bli de där två tredjedelarna som är nödvändiga, utan man måste vara 80% av alla valda riksdagsledamöter. Och dessutom så ska man inte kunna ha ett extra val mellan besluten. Det ska vara ett ordinarie val, och de är ju var fjärde år, så det skulle innebära naturligtvis att man får en längre tid att diskutera olika förslag och beslut om icke-demokratisk framtid. Och dessutom så skulle vi man ska lägga, nu har man 9 månader som en mellan det första och andra beslutet, eller första beslutet och första valet, då innebär det att man skulle kunna förlänga det antingen 1 eller 2 år, så att man hinner ordentligt att gå ut och debattera. Så kanske 1 år före och 1 år efter valet då, till exempel. Ja, precis, blir det tid till diskussion i båda. Ja, det vore utmärkt. Och då kommer ju civilsamhället att kunna också få plats för att gå ut och propagera för sin egen överlevnad, så att man inte blir en sån här främmande agent efter andra beslutet. En utländsk agent som det är i Ryssland och vissa andra länder. Ja, nu är det ju faktiskt så att den här diskussionen kommer igång ordentligt 2018 med anledning av ett antal artiklar från bland annat MS-stiftelsen i Dagens Nyheter. Och sen har alla partier egentligen, utom Sverigedemokraterna, jag vet inte hur det är med Vänsterpartiet, jag är lite osäker på, men alla har i princip sagt att just de här kraven som jag tog upp ska genomföras. Och Morgan Johansson gav ett direktiv till en utredning där man nämner alla de här olika typerna av möjliga förändringar som en utredning ska föreslå för att säkerställa demokratin och få ett bättre skydd för demokratin. Men det märkliga är då att när man la det här, utredningen kom ju 2020 på våren.
Och då tillsattes utredningen. Efter det så har man ju inte kommit med något förslag, och det kommer inte heller något förslag före nästa val. Hade det kommit ett förslag om förstärkning av grundlagen före 2022 års val, då hade vi kunnat ta ett beslut 2023, ett andra beslut. Så hade vi varit säkra på att vi inte skulle kunna få en populistisk majoritet som sopade bort demokratin för lång tid framåt. Men nu är det så här att när utredningen kommer att lägga sitt förslag först efter valet 2022, och då blir det ingen ändring med ett annat beslut för 2027. Alltså då blir det valet 2026 som kommer att innebära att man har det här valet emellan. Och då har vi framfört för juristkommissionen och andra organisationer att varför ska vi vänta i 6 år med att förstärka den här demokratin? Och nå- ja, jag kommenterar. Det är riktigt, alldeles riktigt som du säger, och det skulle ju ha kommit nu då egentligen i dagarna, därför att nu är det ju precis 9 månader kvar till valet. Exakt. Så det hade ju varit lämpligt. Men alltså, det här är en lite märklig historia, därför att det här skrevs in som den sista punkten i januariavtalet, punkt 73. Och det var ju januari 2019. Mm. Och eftersom det, då samtliga partier, de som stod bakom avtalet, men åtminstone på den punkten, jag tror även övriga partier, sa att det här var bråttom och viktigt och så vidare. Då trodde man väl att det skulle gå ganska snabbt. Sen dröjde det över ett år tills utredningen tillsattes, och det kan man väl vara lite kritisk mot, och det vet jag inte exakt varför. Sen blev det covid och annat, men det ska i och för sig inte påverka en statlig utredning så särskilt mycket. Och det enda då utredningen lägger förslag om, som man har kunnat komma överens om, det är en enligt min mening ganska meningslös fråga om att ytterligare kriminalisera medlemskap i terroristorganisationer som redan är kriminaliserat. Jag anser att det gör varken till eller från, men det var en fråga där man kunde komma överens, och så tycker väl politikerna att de visar lite handlingskraft på något sätt. Men från en juridisk synpunkt var det den i särklass minst viktiga frågan som den här utredningen skulle syssla med, och därför är det lite irriterande att det just där man lägger ett förslag. Medan, precis som Stellan säger, de andra verkligt, för demokratin verkligt centrala frågorna, där kommer vi inte att få någon ändring förrän tidigast vid nästa val. Och det, slutsatsen av detta måste ju innebära då att alla krafter måste ju tas fram för att detta nästkommande val nästa år inte innebär en populistisk majoritet som innebär första steget mot att avskaffa demokratin. Det är det juristkommissionen, svenska avdelningen, i alla fall står bakom starkt. Ja, vi har nästa fråga då, som också är hemskt central inom ramen för vår grundlag och inom ramen för mänskliga rättigheter i Sverige och civilsamhällets oberoende och sådana saker. Det är naturligtvis att om man blir kränkt och rättigheterna inte iakttas, så ska man kunna få ett skydd av domstolarna som då ska vara oberoende och tillämpa lag och internationella regler för att ge ett skydd för enskilda medborgare, organisationer och annat. Men då frågar man sig, vem tillsätter domarna? Det är regeringen. Vem förbereder tillsättningen? Det är domarnämnden. Domarnämnden är tillsatt för att balansera regeringens makt vid tillsättningar så att domregeringen inte kan välja vilken domare som helst, utan det är domarnämnden som lägger 3 förslag och regeringen kan bara välja 1 av de här 3. Och då frågar man sig, det är ju bra att man har en domarnämnd som så att säga på något sätt är objektiv och saklig och går på vad folk har för kompetens som domare istället för på politisk grund. Det är mening med domarnämnden. Men då frågar man, det är en utmärkt ordning. Men hur regleras då domarnämnden? Domarnämnden regleras i vanlig lag. Det innebär att 51% av riksdagen kan avskaffa domarnämnden när som helst. Garanterna för att domarnämnden ska finnas även i en orolig politisk tid finns alltså inte där. Och vem tillsätter och avsätter ledamöter i domarnämnden? Man tycker att om domarnämnden ska vara garant för oberoendet i relation till regeringen för domarna, då bör det väl inte vara regeringen som tillsätter domarnämnden. Men så är det. Regeringen tillsätter enligt den lag om domarnämnd ledamöterna och avsätter ledamöter i nämnden. Joakim, vad tycker du om detta? Ja, alltså när domarnämnden tillkom så sågs det väl som en förstärkning av rättssäkerheten och förstärkning av domstolarnas oberoende. Det är 10 år sedan cirka i samband med att grundlagen sågs över. Men enligt
det jag har sett och hört och också hur det här är uppbyggt, så kan man väl inte säga att det är något särskilt stabilt organ, så att den, dels kan det avskaffas precis lika enkelt som det infördes, precis som Stellan säger, och visserligen de som då sitter i domarnämnden hittills, där sitter väl några riksdagsledamöter och så är det jurister, domare, advokater och så vidare, det är väl något mer öppet, kanske något mer transparent vad gäller tillsättningar än vad det var tidigare, men samtidigt inte kanske det är riktigt starka skydd vad gäller domarnas oberoende egentligen, men som man skulle önska, alltså egentligen så är, skulle jag säga att domstolarnas oberoende är stort vad gäller beslutsfattande i enskilda fall. Det gäller även myndigheter i Sverige, något större frihet för kanske tjänstemän vid myndigheter och så att avgöra enskilda ärenden än vad det är i många andra länder. Däremot vad gäller tillsättningar, avsättningar, där finns regler sedan tidigare och de har inte ändrats egentligen alls, inte i samband med grundlagsreformen då 2011, ja, just det. Vad gäller domstolarnas oberoende. Så det är kanske inte den allra svagaste punkten i det svenska systemet, men det lämnar ändå en del i övrigt att önska. Skulle jag säga. Ja, alltså juristkommissionen har sagt att vi ska ha ett krav på förändringar när det gäller domarnämnden. Det är att man ska reglera domarnämnden i grundlagen, innebärande att det tar då två beslut mellanliggande val för att avskaffa domarnämnden. Och dessutom så ska grundlagen ange vilka som ska nomineras och det som ska sitta i domarnämnden. Det innebär att regeringen ska inte tillsätta sina hejdukar i den här domarnämnden och få de förslag på domare som är politiskt lämpliga. Ja, för det skulle jag säga, det är en av svagheterna med det nuvarande systemet. Ja, det är alltså möjligt med det nuvarande systemet. Ja, precis. Jag ska inte säga att det går domarnämnden ska ju, idag lägger de ju tre förslag. Och vi tycker att domarnämnden ska bara ge regeringen ett förslag till domare. Regeringen kan fortsätta att formellt sett tillsätta beslut om tillsättning av domaren. Men domarnämnden ska vara exklusivt på att välja ut vilka domare som ska tillsättas av regeringen. Ett förslag. Stellan, jag tänkte på en annan sak. Ja. Alltså, vi har ju en lång rad myndigheter också som leds av generaldirektörer eller myndighetschefer. Ja. Vi har riksåklagare, vi har andra höga människor i det svenska allmänna systemet. Och de, ja, påverkar ju allra, de här myndigheterna påverkar ju allra högsta grad Sverige och medborgarnas liv och levande. Ja. Och även de är ju föremål för exakt samma regelverk. Det vill säga att det krävs, det är regeringen som tillsätter och avsätter de här, ja, personerna. Vi kommer till alldeles strax till det. Vi gör det. Ja, jag lovar. Vi ska bara ta det här med Högsta domstolen, där är det ju så att antalet ledamöter, hur många ledamöter som ska finnas i Högsta domstolen finns inte reglerat i grundlag. Och pensionsåldern för domarna är inte heller reglerade. Och då har vi ju det som hände i Polen, att man overflow, alltså man, om det finns då 10 gamla domare som tror på demokratin, då tillsätter regeringen 11 nya domare, så man får en majoritet i Högsta domstolen som är auktoritära och populistiska. Och då genomför massa förändringar genom, som domstolen accepterar. Och det kan alltså ske i Sverige också. Likaväl så finns det så att man kan plötsligt sänka pensionsåldern på alla de som sitter i domstolen. Det hände i Ungern. Ja, det hände i Ungern. Och så plötsligt så är alla de tidigare demokratiskt sinnade domarna borta och så har man en helt ny besättning. Så kravet... Ja, där vill jag gärna säga att det här kan framstå som väldigt tekniskt eller lite gnälligt och de flesta av er kanske inte funderar på de här frågorna. Men det här är alltså det, väldigt centralt i det som hände i både Ungern och Polen, även om det var på lite olika sätt i de respektive länderna. Men det här är alltså inte alls några abstrakta, väldigt extremt teoretiska frågor, utan just de här frågorna har stått i centrum för mycket av rättsstatsdebatten i Europa. Och det här ligger med i den här utredningen jag nämnde tidigare. De ska titta på de här reglerna om möjligheten för in det här skyddet för Högsta domstolen i grundlagen. Det som kommer sen, det är ju det här, vi pratar fortfarande om domstolarnas oberoende. Och som ni vet då, tidigare så behandlades ju domstolarna i princip som vilken myndighet som helst. I grundlagen så fanns det en rubrik myndigheter och bland myndigheter så låg också domstolarna. Nu har man ju fått en egen rubrik i grundlagen som pratar om domstolarna särskilt för att markera just behovet av deras oberoende.
Men fortfarande är det Domstolsverket som är direkt, ligger direkt under regeringen som styr domstolarna vad gäller administrativt och det ekonomiskt och utvecklingen och allt det här. Och regeringen tillsätter också generaldirektören och styrelsen. Och det innebär självklart att om man får, som jag säger hela tiden, en auktoritär populistisk regering, så tillsätter man ju den myndighetschef för Domstolsverket som man vill ha och som då går i ledband, politiska ledband. Det vill vi förändra. Och kravet ska ju då vara en majoritet av domare i nämnden, i styrelsen, och att generaldirektören utses av denna majoritet i styrelsen. Generaldirektören och styrelsen ska inte utses av regeringen. Vad säger Joakim? Jo, det är helt rimliga krav. Det är återigen så att de flesta kanske inte går och reflekterar över Domstolsverket dagligen om man inte jobbar där. Men det här är, det är en myndighet som från och till har varit ganska kritiserad just för att den är lite för osjälvständig med tanke på att den ska administrera och så att säga basa över just det som vi ser som garanten för att rättsstaten upprätthålls, nämligen domstolarna. Så att man kan ställa högre krav, tycker jag, på den myndigheten och dess oberoende. Anders? Jo, jag tänker det som jag var inne på förut. Jag föregick lite grann de här bilderna. Men det är ju så att regeringen skriver regleringsbrev till alla myndigheter. Och sen är det ju upp till varje myndighet att också uttolka de regleringsbreven. Och med väldigt vagt skrivna regleringsbrev så är det ju upp till ytterst myndighetschefen att uttolka och genomföra den politik som regeringen har bestämt. Och i det utrymmet så finns det ju väldigt stort utrymme att driva en antidemokratisk ledning och styrning utav landet. Precis. Jag tog fram den bilden igen, det här med som handlar om myndigheternas oberoende. Och då vet man ju det att i de här regimerna där man har fått ett auktoritärt styre, så är det ju fruktansvärt viktigt för politikerna att tillsätta den riksåklagare och den rikspolischef och polismästaren är framförallt i Stockholm som kontrollerar alla politiska partiers riksdagsledamöter i det här stan. Att de kan alltså tillsätta den man vill ha på de här posterna. Avskeda de som sitter på posterna nu och så tillsätter man omedelbart efter sitt tillträde sitt folk på de här platserna. Och jag skulle inte vilja bo i det här landet med en rikspolischef som är helt obehindrad i att följa eller inte följa demokratiska principer. Alltså idag är det så enkelt. Det är 51%, du får en regering och sen så tillsätter du alla dina chefer som du vill ha på alla de här viktiga myndigheterna. ÖB, rikspolischefen, polismästaren i Stockholm, riksåklagaren. Jag upplever att vi är lite naiva inom ramen för det här systemet. Alltså, vi har alltid trott och vi har haft tur, skulle jag vilja säga, att vi har haft så fantastiska ledare för alla våra politiska partier hittills som har värnat demokratin i dess absoluta extrema situation. Men vi är ju inte där längre. Vi är inte immuna mot förändringar. Nej. Och då måste vi på något sätt hantera detta. Och vårt förslag från juristkommissionen när vi diskuterar hur ska man då göra för att förhindra den här typen av att man plötsligt byter ut alla mot icke-önskvärda myndighetschefer. Man skulle kunna till exempel alltid ha obligatoriska hearings i riksdagen av kommande förslag till myndighetschefer. Och sen frågar man sig då om det skulle kunna gå att riksdagen vid någon typ av majoritet, minoritet, majoritet eller något liknande, skulle kunna säga så här: nej, den rikspolischefen vill vi inte ha, utan nu får ni välja någon annan eller föreslå någon annan. Men det här är ju tekniskt svårt, för jag menar att om 20% av riksdagen kan neka tillsättning av myndighetschefer
och det kan inte gå med alla myndighetschefer. Det måste ju vara de mest centrala om det ska kunna gå. Men om man ska kunna göra det med en liten minoritet, då kommer det strula till hela systemet. Va? Så det måste finnas någon typ av mekanism där det går att säga nej. Men hur den ska se ut, det vet inte jag riktigt. Joakim, vad säger du? Ja, intressant. Det är inte helt lätt att hålla med om. Det här med hearing före tillsättningen är ju intressant. Det påminner lite om USA. Där har man ganska mycket sådant. Och det är mycket som är inte är så bra kanske i USA och inte fungerar så bra för tillfället. Men just det är ju ett moment som man kan fundera lite på. Och där det finns en del intressanta exempel på intressanta utfrågningar. Även om det finns en tendens även där att ska man stoppa en tillsättning, ja, då ska det vara någon skandal, någonting som är graverande för personen på det mer, vad ska vi säga, moraliska planet eller så. Det sker inte kanske för att personen ger uttryck för åsikter som kan framstå som märkliga, utan då är det fortfarande majoritetsförhållandena i senaten som avgör. Så, men det kan finnas utrymme för det. Sen det här med hur man ska genomföra att riksdagen kan stoppa en tillsättning av en i övrigt då, låt säga, fläckfri person. Svårbedömt. Måste nog utredas lite närmare. Men, ja. Men det var ju fantastiskt. Man kunde få ett demokratiskt inflytande på valet av dessa viktiga poster. Rikspolischefen, det är en sån makalös där man har våldsmonopolet och man vid misstanke om brott, misstanke om förräderi och annat som definieras av en populistisk majoritet. Det vore förskräckligt. Vi ska gå dit tillbaka till den där. Ni kanske hörde det för 2 veckor sedan, vilket var helt fantastiskt. Jag tyckte det var oerhört hedervärt. Maria Heidenborg är ju justitiekansler nu. Och justitiekanslern har ju till uppdrag att om man stämmer staten, vilket jag gör då och då, då kommer ofta justitiekanslern kommer med ett ombud till domstolen och försvarar då staten. Och när jag kräver skadestånd för diskriminering och liknande. Men då ska man veta det att samtidigt så har justitiekanslern tillsyn över domstolarna. Så mitt motpartsombudet i mitt mål när jag har mot staten, då sitter en representant för JK som kan faktiskt besluta om att förelägga disciplinära åtgärder mot domaren i det mål som han sitter i. Och då undrar man ju, då är man ju lite, man blir ju lite orolig då när man sitter med JK som motpart och så sitter. Frågan är hur stark domaren är om han uppfattar sig själv som fullständigt oberoende av vad JK tycker och inte tycker när JK har den här makten. Det som hände då det var att Maria Heidenborg gick ut och sa jag har för mycket makt. Om jag var vald av en populistisk auktoritär regering och gick regeringens ärenden så skulle jag i politiska mål så skulle jag i princip kunna disciplinera domare som inte följde den allmänna politiska värderingen för tillfället. Och man kan avstänga och avskeda också i vissa avseenden. Förslag på det i alla fall. Och detta, säger hon, är ju precis det som händer i Polen. Alltså jag har precis den makten som man använder sig av i Polen och som hon har här i Sverige. Och det är då en ämbetsman som kan sitta och styra domarna individuellt om man inte gör som de är tillsagda. I Ryssland var det så att, och även i Sovjet framförallt, så är det ju så att i de här politiska målen så får ju domarna ett telefonsamtal någon dag före huvudförhandlingen och får information om hur han ska döma i ärendet. Och har man en justitiekansler som är korrupt och är tillsatt av en populistisk regering så finns det alltså utrymme för det då. Maria Heidenborg tycker att man ska ta bort de här maktbefogenheterna från JK. Hon tycker att, och den 19 januari i Stockholm så kommer juristkommissionen ha en debatt på ABF med Maria där hon kommer lägga ut den här diskussionen om just
att man borde begränsa justitiekanslerns makt. Alltså, juristkommissionen har sedan 30-40 år tillbaka ständigt påpekat att den här dubbla rollen för justitiekanslern är ju inte lämplig. Alltså, det kan inte vara lämpligt att man får vara ombud i ett mål för staten och samtidigt ska man sitta och kunna besluta om disciplinära åtgärder mot en domare som eventuellt är lite självständig. Joakim, vad säger du? Ja, intressant. Det här är, problemet går ganska långt tillbaka i tiden, därför att i Sverige finns både JO och JK. Båda två är ganska gamla institutioner. JO är ju själva verket ett begrepp, alltså ombudsman. Det är ett svenskt ord som har gått på export jorden runt och som finns på lite olika håll och kanter. Och JO har ju också möjlighet att göra tillsyn över domstolarna, vilket det kanske är helt i sin ordning. För JO är lite lustigt organ, för det är också en statlig myndighet, men det lyder ju under riksdagen. Det heter officiellt riksdagens ombudsman. Medan JK företräder regeringen. Och JK företräder, precis som du säger, staten i skadeståndsmål, beslutar själv i många skadeståndsärenden. Anledningen till att Marie Heidenborg var i radio i lördagsintervjun var ju att hon hade fattat ett kontroversiellt beslut om en jätteersättning till en person som var skyldig till våldtäkt, men som hade fått ett för hårt straff därför att hans ålder hade felbedömts. Just det. Så det var inte att han hade varit oskyldigt dömd eller så. Det var väldigt kontroversiellt. Där vet jag inte om hon fick fram poängen så bra i den delen. Men det var intressant att hon själv tog upp det här att JK har lite för stor, som företräder regeringen då, har lite för stor för stora möjligheter att ingripa mot domstolar och så, då enskilda domare. Och det är ju i alla fall direkt barockt att både JK och JO ska ha den möjligheten. Man får ju bestämma sig. JO har ju, det är ju en gammal historia och har ju alltid setts liksom på något sätt som folkets värn mot överheten. Och JOs uppgift är ju då inte minst att ta emot anmälningar från enskilda som känner sig illa behandlade av myndigheter. Och så kan man titta på om någon tjänsteman någonstans har gjort fel. Tidigare kunde man åtala. Det är lite svårare nu, men det kan bli kritik i JOs årsbok både mot domare och tjänstemän, och det anses inte vara bra för karriären för de som drabbas av det. Så att och det är ändå en ordning som har visat sig fungera ganska väl och som tas efter på olika håll runt om i världen. JK är mer svårbedömt, och varför ska regeringens ombudsman ha den här möjligheten att också ingripa mot domare och domstolar? Och det tycker jag väl kanske är en sådan sak som borde vara rätt lätt att rätta till och som borde stå ganska högt upp på agendan här. Absolut. Nu ska vi se. Då har vi den var vi på förut. Då ska vi titta på den public service oberoende. Ni vet ju det att det fanns ju nu ett ganska, inte så speciellt jättebra förslag. Men det fanns ett förslag från regeringen, det var väl i våras, om att man skulle skriva in i grundlagen ett speciell regel om public service oberoende. Och som var ganska suddig och vag. Men det var ändå ett förslag som man ville lägga in på något sätt för att markera att public service, som är en oerhört viktig del av vår demokrati. Det kan inte bara finnas politiskt bundna tidningar. Vi måste ha någonting som är folkets röst och som kan uttrycka vad som är rätt och fel, även mot en regering. Och då la man ett förslag att skriva in det här i grundlagen. Men då är det så att Sverigedemokraterna, Moderaterna och KD ville inte detta. Och då böjde sig Morgan Johansson. Man ville inte ta ett sådant beslut med 51% majoritet i riksdagen. Utan man ville att ett sådant grundlagsförslag skulle ha ett stort brett stöd i riksdagen som de inte fick. Och därför finns det idag ingen regel i grundlagen som säger det att public service inte får angripas politiskt, ekonomiskt och annat på det sättet som man ska kunna göra idag. Och då, jag nämnde ju det här med domarnämnden. Man skulle kunna göra på samma sätt. Eller vad säger, nu ska vi ta Joakim först. Jo, nej, men alltså det kan man naturligtvis tänka sig. Frågan om public service diskuteras inte riktigt lika mycket vad gäller grundlagsändringar, och det beror ju på att den inte finns i grundlagen idag, precis som du säger. Sen är det lite paradoxalt, därför att det finns ju två speciella grundlagar som skyddar yttrandefriheten i medier. Men det gör, och det är tryckfrihetsförordningen då från 1949 och yttrandefrihetsgrundlagen från 91, och det är den senare då som blir tillämplig på
public service. För den tryckfrihetsförordningen handlar om tryckta skrifter och yttrandefrihetsgrundlagen om det mesta annat då, inklusive radio, tv och så vidare. Och de är väl bra, men de skyddar ju att man får säga vissa saker i olika media och sen kan man bara åtalas på särskilda, under särskilda former då man har ett starkt skydd för att, mot att bli fällt. Det finns jury och så vidare. Men det säger ingenting. Yttrandefrihetsgrundlagen är helt neutral vad gäller vem som är avsändare. Det här gör man alltså ingen skillnad på public service eller någon privat närradiostation någonstans som är reklamfinansierad. Det är alltså ingen som helst skillnad, och det kanske är bra i och för sig det, att det är samma skydd för alla tv- och radiokanaler. Men icke desto mindre börjar man ju diskutera om inte det är bra att ha public service någonstans ett mer, vad ska vi säga, pålitligt eller helt oberoende organ. Och det finns väl också tecken på att de länder som har fungerande public service har något mindre problem faktiskt med de här auktoritära tendenserna än de länder där media är helt, så att säga, partiska och privatfinansierade och så vidare. USA är ju ett land, det var flera år sedan jag var i USA, men jag var där precis före valet 2016 och slogs av vilken destruktiv roll tv-kanalerna hade alltså i att skapa det här uppdrivna, polariserade politiska klimatet. Liksom de sociala medierna för övrigt, men det är en annan fråga. Danmark har ju avlövat sitt public service. De sänkte väl det med 50% budgeten för att markera att man ville inte ha så en stark kritik om det rådande politiska läget. Samtidigt har man i och för sig kvar public service. Det fungerar, jag tittar på dansk tv ganska regelbundet och det fungerar ju fortfarande. Men det är riktigt som du säger. Anders? Ja, jag tänker på en annan sak. Ett ganska klassiskt mönster när det gäller oberoende public service, om man tittar runt om i världen. Det är det största och första hatobjektet för ledare med diktatoriska tendenser. För public service har ju roll att granska makten, och när de gör det, då faller man i onåd. Liksom alla andra oberoende mediekanaler. Putins regim klassificerade nyligen 32 stycken media outlets som foreign agents, vilket gör att de måste registrera sig som utländska agenter. Vilket naturligtvis begränsar deras förmåga också att granska makten. För om de gör det på ett sätt som de borde göra, så hamnar de till slut i finkan. Men det som är intressant där, och det är det som jag menar med mönster. När väl en person med autokratiska tendenser kommer till makten, ja, då blir public service den bästa vännen. För då är ju makten i kontroll av ett otroligt effektivt, stort och kraftigt propagandaorgan. Så att fram till dess att man inte riktigt har fått makten, då hatar man public service. Men så fort man har kommit till makten, då är public service den bästa vännen. Och sånt där, kritiken till public service som nu flödar i många sociala medier och kallas både en och andra, det är ganska intressant att se det. För det är också intressant att se vad som händer i framtiden. Ja, det är uppenbart att vi har tendenser om att vilja begränsa och tysta public service i Sverige också. Det kravet skulle kunna vara att man inrättar på samma sätt som en domarnämnd, så inrättar man en nämnd som regleras av grundlagen, vem som sitter i nämnden och inte tillsätts av regeringen, utan det finns grundlagen anger vilka som ska nomineras och annat. Och sen är det den nämnden som utser ledningen för stiftelse. Det finns en stiftelse som äger alla Sveriges Radio och TV och sådär. Att den styrelsen ska tillsättas av den här nämnden. Sen det som är svårt, det är det här med pengarna. Alltså budgeten, varje års budget från staten betalar ju med ett antal miljarder Sveriges Radio och public service. Och då det som man har diskuterat, som man skulle kunna göra, det är att budgeten för Sveriges Radio ska inte vara ettårig, den kan vara treårig. Eller mycket längre, den ska gå över mer än en valperiod, så att en tillsatt regering inte omedelbart kan avlöva och lägga ner public service. Det ska kunna först ske kanske efter två val, så kan man börja sänka om hela regeringen eller riksdagen är med på det, eller att man har fått möjlighet att diskutera det här i allmänna val. Joakim?
Ja, nej, jag tycker absolut att det är rimliga förslag och det kommer säkert att diskuteras framöver. Det ingår inte i den nuvarande grundlagsutredningens uppdrag. Nej, det gör inte. Så att det får ligga, diskussionen får ligga lite vid sidan om där. Men det är absolut också en fråga som kommer att diskuteras. Det ser vi ju redan. Att det här, och här finns ju reella motsättningar också mellan de politiska partierna för tillfället som tycks vara större än vad gäller de andra frågorna vi har diskuterat för tillfället. Men jag tror det är hemskt viktigt för civilsamhället att känna till och veta att alla de här reglerna vi pratar om ger bara den effekten att det kan fördröja och skjuta upp en färd ur demokratin. Men kan aldrig vara fullständigt en garant för det, utan då behövs det en valmanskår som tror på demokratin och tar avstånd ifrån auktoritära, reaktionära politiska krafter. Nu tänkte vi att vi skulle se om det finns några frågor. Det finns lite mikrofoner ute, vad jag förstår, om det är någon som ställer frågor. Jättegärna en fråga. Där uppe har vi någon. Ja. Någon i. Nej, för vi har det är nämligen lokalen är ganska tolkning. Stor. Det kommer en mikrofon. Vad är jo, den? Hallå. Ja. Jag undrar hur ni ser på olika typer av kollegiala element för att att tidigare kollegium av domare eller den nuvarande domstolen kan vara med och stoppa en viss domare till exempel. Nej, jag förstår inte frågan riktigt. Jo, alltså att till exempel ett domarkollegium eller en domstol har något sorts vetorätt eller någon roll i tillsättningsärendena. Om det finns i andra länder menar du? Ja, om det finns i andra länder eller om ni tror att det är en bra idé. Ja, det finns i andra länder. Där det är inte regeringen som, till exempel i vissa länder så är det presidenten som bara formellt ska bekräfta anställningen eller tillsättningen. Medan det är det är domare som föreslår domaren som ska tillsättas. Men det som är bra i Sverige just nu, det är ju det att det är en öppen tillsättningsförfarande. Det är ju jättebra. Men man måste nå sista punkten att det inte är regeringen som ska ha det avgörande vem som tillsätts, utan man kan bara tillåter man att få formell tillsättning. Men det finns i många andra länder faktiskt, på samma sätt som vi föreslår. Var det några fler frågor? Där. Ja. Har vi någon mikrofon på väg? Mikrofon på väg neråt. Bra för stegmätaren där. De är lite lustiga de här stegen, men man får titta noga så man inte snubblar. Tack för en jättebra, viktig presentation. Jag tänkte på, ni nämnde att i Sverige har vi enkel majoritetsstyrning. Där krävs bara 51% för att ändra på lagar. Och då vi pratar om grundlagar. När man jämför med övriga länder, nu vi pratar om Europa då, då Sverige kan man se unik om man tänker på det i Norden och om vi inte tänker på Polen och dem. Jag ville gärna veta att vad grundar är just Sverige jämfört med övriga länder har valt detta sättet. Finns det något historia bakom? Ja, det gör ju det. Vi hade ju ett ganska konservativt samhälle i det här landet, början på 1900-talet. Och när man gick in och fick rösträtten blev allmän, och då innebar det att hemskt stora grupper tyckte att det fanns anledning att förändra systemet. Och bland annat innebar ju det att man ville göra transfereringar genom skatter mellan olika folkgrupper. Man vill införa socialvård och införa socialbidrag, barnbidrag och allt det här. Och då var det ju så att man var oerhört orolig för
att man inom ramen för en grundlag som skyddade då till exempel äganderätten skulle bli stoppade att genomföra alla dessa välfärdsförändringar. Och det, då innebar det att man bland annat bland socialdemokraterna såg grundlagen som en potentiell fara för en risk för att stoppa den typen av positiva förändringar för folket. Och det har ju, så det har funnits en kultur i vissa partier då, att grundlagen ska vara svag. Det ska inte vara ett stort hinder. Men nu är vi i ett helt annat läge. Ja, nu ska man försvara det, allt det som man har uppnått. Precis. Nej, men jag håller med om beskrivningen där. Man kan väl säga som så att det har funnits en övertro på det som kallas för folksuveränitet. Mm. Och om man då tittar som det ser ut idag. En vanlig lag, den antas med 51%, alltså enkel majoritet i riksdagen. Det är ingen kvorumregel och inget krav på att alla är närvarande. Så det behöver inte vara 175 ledamöter, utan det är 51% av dem som röstar. Och det enda skillnaden mot en grundlag är att det krävs två beslut. Men vid båda de två besluten så räcker det med 51%. Mm. Och historiskt sett så har man identifierat lite för mycket i Sverige folksuveränitet, det vill säga i princip enkel majoritet, med demokrati. Och allting som har stoppat den enkla majoriteten har sett som odemokratiskt. Det är den historiska förklaringen. Men den, så ser det kanske inte riktigt ut längre, så förs inte riktigt diskussionen nu. Men vissa svenska politiker och partier är lite yrvakna här, därför att man har trott det här ganska länge. Och det är först kanske under 1990-talet när Sverige kom med i EU, Europakonventionen blev en del av svensk rätt. Det är först då man började ifrågasätta detta lite grann. Och sen kan man väl säga att diskussionen har blivit ännu livligare och mycket har accentuerats till följd av vad som händer i Polen och Ungern och på en del andra håll. Precis. Så att det är lite historisk bakgrund varför vi har sån svag. Och det är ju folkmaktsteorin vi har. Att det är en folkmaktstanke som ligger i botten. Att folket ska bestämma och uttrycka sin... Och det enda det som skiljer oss nu åt från den tidiga traditionen, det är att nu vill vi införa lite bromsar. Vi vill inte förhindra ändringar av grundlagsfrågor till det bättre. Men vi vill bromsa så att det inte blir snabba förändringar till någonting fruktansvärt mycket sämre. Det, juridiken, som jag sa, juridiken kan bara fördröja och skjuta upp. Det är både positivt och negativt. Och vi tycker att idag så finns det anledning att se att folkmakten innefattar i sig självklart en potentiell risk som finns i de flesta länderna. Om man driver frågor angående icke-svenskar, icke-grupper, folkgrupper som ska uteslutas. Det finns ju möjlighet att driva sådana frågor idag och få gehör, tyvärr. Ja, och man kan väl också säga att auktoritära populistiska ledare väldigt ofta jämför sig eller jämställer sig med folket, att de är någon slags uttryck för folkviljan, den rena oförstörda folkviljan, medan eliterna och kosmopoliterna och allt vad det kallas på något sätt är folk eller media eller vad det nu är folkets fiender. Det gör att på något sätt begreppsbildningen har ändrats, och det är rätt lätt att se om man intresserar sig då för rättsstat och mänskliga rättigheter att det här med folksuveränitet kan vara en fara också. Mer frågor? Vi hinner inte, för hon håller på att sparka ut oss. Jag vill bara säga så här. Det här kommer nästa föreläsning. Stellan. Mina sista ord är bara det här. Ja. Det kan låta otroligt deppigt, skrämmande och snudd på alarmistiskt. Men det jag sa inledningsvis, det står jag verkligen vid. Alltså, vi kommer inte avskaffa demokratin över natt. Vi kommer inte vakna upp och leva i en diktatur. Det kommer att ske över tid med små steg, en lång rad beslut. Och det kommer att ske en rättighet i taget. Det är så det har gått till i världen, och det är så det potentiellt skulle kunna ske i Sverige också. Det får bli mina slutord. Från juristkommissionens sida så är vi fruktansvärt glada om vi kan få vänner som anmäler sig och medlemmar. Medlemmar ska ju vara jurister, men man också kan bli vän. Och det här programmet ligger på vår hemsida och man kan få dela det om man hör av sig. Tack Joakim. Jag tror det var jättetrevligt. Anders, fantastiskt trevligt. Och roligt att ni kunde komma.